Yes. Emil, grattis till segern och en mycket fin insats. Tack så jättemycket. Hur vill du summera matchen idag? Matchen är väl, vi börjar alla tre perioder ganska bra tycker jag. Men Alingsås, de växer in i det och blir bättre och bättre hela tiden. Och ja, tar över matchen desto längre det går. I alla fall de två första. Sen så i sista här så lyckas vi ju, ja, vi pillar in två på slutet. Så då har vi det lite i greppet där. Vad var det som fällde avgörandet, tycker du, till eran fördel idag? Ja, det var väl att vi körde på det, framförallt nu i sista perioden vi tog i tag i det. Vi hade varit inne och snackat om det, att vi inte skulle ge dem för mycket tid och för mycket snurr. Och i sista tyckte jag vi gjorde det bättre och bättre. Ett tag där så kändes det som att det var bara ett lag på banan. Det var ni till en början där, och även i andra perioden tror jag det var som ni hade en jättedominans där. Men ni fick inte in någon puck där. Kändes det som att ni gick ner lite tempo när ni gick det för lätt ett tag där kanske? Nej, det var väl mer vi trummade på. De spelade ju smart, de låg ju rätt och låg på insidan hela tiden. Och sen så tog de chanserna de fick och så fick de pillat in någon. Så det blev lite fördel dem där istället. Ja. Så vände det på det sättet. Men ja, det, vi fick ju bara ligga i och köra på så gott vi kunde liksom. Mm. Och vi löste det, så det var ju härligt. Ja. Egen del idag då? Två mål och en assist? Ja, det var ett tag sedan man pillade in två samma match, men ja, det är klart det är kul att göra mål. Det har gått bättre och bättre nu. Och ja, det gör det för hela laget, så det är rätt roligt att det funkar. Mm. Du har varit borta ett tag för att börja skada och så. Hur känns det formmässigt och i kroppen just nu? Det blir bättre och bättre. Jag körde ju där lite när man fick börja åka skridskor. Jag var med och träna lite med Borg. Ja. Och bara för att komma tillbaka lite fortare då. Så det tror jag hjälpte mig jävligt mycket. Mm. Men ja, formmässigt så blir det väl bättre och bättre. Det tar ändå ett tag att komma in i det. Det är ju som efter sommar liksom. Så är det blir själv... en liten omstart, men man får kriga på. Så får man köra så långt det går liksom. Vad är det svåra när man kommer tillbaka? Så är det just tajmingen som är svår att hitta? Eller ja, det är väl tajming och flås. Och... alltså det blir som en omstart liksom. Så ja. Framförallt tajming och flåset är väl det jobbiga. Mm. Men ja, det gick ju i och för sig bara två månader, så man har ju ändå lite kvar, så det är ganska bra. Ja. Du ser väldigt bra ut för dig nu i serien. Nu återigen en seger och ni trummar på där uppe nu. Hur är stämningen i laget tycker du? Jag tycker det är en riktigt bra stämning och ja, vi vill ju, eller vi ska komma där topp tre eller topp fyra eller vad det är, så vi får... Håll! Så... ja, så vi ska komma där topp 4 eller topp 3, så vi får gå till de här playoff-rundorna och försöka ta oss upp till kvalet i ettan. Så vi krigar på och ska lyckas med detta, så det blir kul. Mm. Får jag önska er lycka till framöver och jättefin insats jag har med. Härligt, tack så mycket. Tack.